Alltså tänk att folk ska vara så fixerade vid pengar. Titta bara på hur bra de klarar sig utan pengar i grottbjörnens falyk. Någon snickrade om grottan och fick ett par fina mammutfiléer som tack. En annan uppfann hjulet och lät alla använda det gratis. Han sa till sina grannar: det här kallas för jul. Det kan jag ha mycket nytta utav. Nu ska jag gå och sova middag. De var ödmjuka och trött. Tyvärr så blev livet inte som han hade tänkt sig. Istället för att sova middag blev han middag. Han låg sig nämligen och sov i munnen på en jätteödla.